Afrikas nya demokrati. Alltså med att introducera en korruptionskultur och en omoraliskt sätt att handskas med pengar och staten, så hjälpte Sverige till att etablera den här vägen. Och det är någonting som Desmond Tutu också har uttryckt när han säger att vi var bästa vänner. Ni tvingar oss att köpa de här planen som vi inte behöver. Men när ni kommer med 20 miljoner eller 20 miljarder så är det väldigt svårt för ett fattigt land att säga nej. Så att Sverige inte bara bryter mot de regelrätta exportlagarna utan också mot de moraliska lagarna. Okej, ska vi... Kan återkomma till Botswana? Ja. Okej, vi kör. Och tittar vi då på Botswana så är det ett land som igen inte har det minsta behov av flygplan. Eller jetfighters. Det är ingen i Hur stort är Botswana? Botswana är stort som Frankrike, men har en befolkning som Storstockholm. Så att ungefär 2 miljoner. Okay. Och det finns ingen säker expert som jag har pratat med någonsin som säger att det finns ett behov av jetfighters överhuvudtaget. Dels är det en stabil region, man lever i harmoni med sina grannar. Spänningarna i landet är interna. Det är 30% i arbetslöshet. Man behöver utbildning, man behöver sjukvård, man behöver pengar till allt möjligt. Och nu ska då Botswana satsa 17 miljarder för att köpa JAS. Och då frågar man varför då? Vi behöver dem inte, men ändå ska det göras. Och då ser man en tydlig korruptionskultur. Och då uppstår frågan, har Sverige ett ansvar för andra länders korruptionskultur? Och ska Sverige igen introducera korruptionskultur och förstärka den på bekostnad av social välfärd, moral och demokrati? Och det pågår just nu. Jag kan återkomma. Ja. Och då kan man ju jämföra detta med den, om man nu säger höga svansföring som Sverige har haft när det gäller utrikespolitik inför detta att ta plats i FN:s säkerhetsråd. Meningen var ju att den här feministiska utrikespolitiken skulle stå just för de här goda värdena och konfliktförebyggande på fredliga sätt och så. Och det finns ju inget fredligt konfliktförebyggande som ligger i att sälja vapen. Så det är ju en sån inbyggd motsättning i vad man säger sig vilja, alltså interest and ideal så att säga. Och det har blivit så tydligt med den här säkerhetsrådplatsen och den utrikesministern vi har idag som jag är säker på vill det rätta men är fast i ett system när man då avstår från att diskutera det. Pressen har alltså kört över i din mening idealen. Ja, där skulle jag vilja att vi grävde lite i detta med intresset. För när man ser vad det svenska samhället satsar på att sälja JAS. Från kungahus, de är inte gratis, till alla politiker som åker ut och ska sälja, till att man ska liksom det svenska försvaret som sägs vara så väldigt materialtungt. Vi har inte folk men vi har en massa prylar som vi inte har råd att använda. Därför att man kan inte sälja vapen om inte Sverige själv har skaffat dem. Det är på något sätt ett försäljningsargument. Alltså det är så mycket kostnader, alla exportkrediter och motköp och sånt. Så frågan är det verkligen ekonomiska intressen som ligger bakom? Då tror jag att det vittrar ner till väldigt lite. Utan där är någonting som har med själva självbilden att göra som vi inte kommer åt för det blir inte diskuterat offentligt i samhället. Okay, would you like to comment on this? No, I think that's a really good point, again, that KG Hammar brought up. And I did an interesting experiment in Stockholm where I just randomly walked in Stockholm Center and I interviewed people and I asked them, why do you think Sweden manufactures and exports the JAS Gripen? And the data showed it's about 27 people that I asked. It's not a very good sample, but nonetheless, that roughly 90% of people believe that it's about economic interests. But if you look at, as he says, if you look at the GDP and the ratio of that, it's actually a very small percentage of that. Now, again, I'm going to play devil's advocate. There's the bigger forces at play here again. If we look at things such as symbolic power, what does a JAS Gripen symbolize internationally? Well, there's two things. One, it's got a functional utility. The functional utility means what the plane can actually do, how fast it can fly, how many bombs it has, blah, blah, blah. Then there's the second aspect, which is the kind of deeper ideological issues which is at play here. And
that means that Sweden is part of a very, very small number of countries in the world that can produce these JAS Gripen fighter jets, or fighter jets for that matter. And it gives them a seat at the table of the most powerful countries in the world, number one. Number two, it also is a form of deterrent. If you talk to Russian diplomats, for instance, they're very impressed with Sweden's weapons industry, extremely interested in it too. So there's that prestige aspect of this is what we can do and who we are. But on the other hand, there's also the countries buying these weapons, right? So they don't just buy the airplane and what it can do. They buy the whole idea of what a JAS Gripen means. And that's what we call symbolic power. So the question yet to be asked is, do these countries have agency? So if we say Swedish diplomats or Swedish politicians or people from South go to South Africa, go to Botswana, and go with a briefcase full of cash, do we assume that they do not have agency? So that's an interesting question that I've been struggling with a lot, because a lot of people assume that the ANC was somehow forced into buying the JAS Gripen deal. And a lot of them wouldn't agree with that. A lot of them would say that's not necessarily true. They would argue we needed the JAS Gripen, and the Institute for Security Studies in Pretoria, who has been the most critical of this deal, actually came up with a study in which they assessed that all the things aside, corruption, scandals, etc., if you take it on a purely rational basis, the JAS Gripen was the best product to buy for the South African government. This was their conclusion, that the institution that's been the most critical of this deal. So there's a lot of factors at play here that I think makes interesting for the kind of deeper underlying forces that also drives these kind of deals, whether they are right or wrong. You mentioned once I'm going to give you're going to speak now. Just before you said something that the Gripen plane is sold like an IKEA product. Yes. Yeah, they call it the IKEA plane. Yeah, the IKEA plane. Yeah. Well, one of the reasons for that is quite interesting. The main criticisms that originated in South Africa and in Sweden about the cost of the JAS Gripen was that it was so tremendously expensive for a country, a new democracy, to purchase this tremendously expensive plane. However, I did some research into this, and in fact the JAS Gripen was by far the cheapest plane to buy out of that contract, and it still is a very, very cheap supersonic fighter jet to purchase. One of the reasons for that is because it's extremely easy to maintain, so it doesn't need a lot of tools to be maintained, and it can be operated in very difficult climates, which is very important in Africa. So that is also very symbolic. That's very, very symbolic, of course. I mean, it doesn't have the fighter range that many others have, but it's yes, they do refer to it as the IKEA plane because of the way that it's manufactured, and it plays into this broader idea of what Sweden can do, and that's part of this idea of big corporations that makes good products but for fairly good prices. Okay, let's see what Jonas. Jag tänkte att det blir lite konkret här nu. Ja, gärna. Dels är det som är sagt så här att Sveriges rykte i världen har försämrats på grund av det här. Det är som man i Botswana också. Fortsätter ni pressa på ett plan så förstörs ert rykte utan att ta hänsyn till våra samhällen. Då frågar man, varför händer det här? Ja, då finns det två parter. Sverige har då 200 plan som står och rostar i ett bergrum som vi måste bli av med innan de rostar. Och har Botswana har intresse? Nej, Botswana har inget intresse egentligen. Men varför vill man då köpa? Och då tittar man just på vad konkret på Botswana. Så iscensattes där under president Ian Khama. Ian Khama är gammal ÖB. Han har kontroll över försvaret. Ian Khama har kontroll över underrättelsetjänsten. Ian Khama har kontroll över all media. Det är ett särskilt demokratiskt land. Och det står i vår vapenexportlag att det måste uppfylla demokratikriterier för att överhuvudtaget få köpa. Inte nog med det, hans bror Anthony är vapenexportagent naturligtvis och sitter i en diamantstyrelse. Diamanter är Botswanas största inkomstkälla, 40%. Ytterligare en bror sitter i styrelsen för det statliga diamantbolaget. De har kontroll över diamanterna. Samma bror sitter också som turistminister, och turismen är Botswanas näst största inkomstkälla.
Och inte nog med det, Hammars systerson driver också ett av de statliga diamantbolagen, det finns flera. Så de har alltså kontroll över underrättelsetjänst, media, försvaret, diamanterna och turismen. Botswana är ett familjeföretag. Botswana kan jag säga det har varit världens finaste land. Alltså det har under alla år varit det minst korrupta landet i Afrika. Nu håller det på att dala ner. Så där finns alltså ett privat familjeintresse. De får alltid skär emellan och får kickback för alla vapenaffärer under de senaste 20 åren. Så där har vi intresse. Och det här ser befolkningen. Det är ett privat familjeintresse för familjen Hammar. Från systerson till bröder. Och Sverige spelar med det här. Och då ställer man just frågan, uppfyller det här de svenska vapenexportkriterierna? Och då är det såklart, nej det gör det inte. Inte ens om man vill säga, ja vi ska exportera vapen under det här regelverket. I det här fallet gör man det inte. Men jag har talat med FNV, jag har talat med SAB, jag har talat med försvarsdepartementet. Alla driver här och hoppas att affären ska gå i lås. Sen tror inte jag att de kommer göra det för att både Israel och Sydkorea har nu lagt lägre bud om jag har förstått saken rätt. Så att dramatiken pågår. Men vi bör ställa givetvis svenska regler till svar för att bryta mot sina egna lagar. KG, jag skulle fråga dig här. 2016 så var du en av initiativtagarna till så kallade Katarina-uppropet i Katarina församling i Stockholm. Och det gick ut på att försöka skapa en ny opinion, stärka opinionen och få upp den här elden igen mot vapenexport. Och du knöt även samman i den här gruppen då vapenexport och på andra sidan då flyktingvågen som nu var så starkast. Ja, man kan tycka att varje tänkande svensk som är tveksam till om vi kan ta emot alla flyktingar som vi fick då på hösten 2015. Och det var ju många som tyckte att de blev för många. Alla de som tyckte att de blev för många borde ju ha gått in och sagt att vi ska åtminstone sluta exportera vapen. Därför väldigt många av våra flyktingar antingen är direkt orsakade av att det är krig eller indirekt av det som handlar om klimatförändringar och sånt som leder till krig i nästa nivå. Så att vi ville koppla ihop det här, att man tänker samman flyktingtrycket på Europa och på Sverige med vår vapenexport. Och det visar sig ju vara otroligt svårt att få de här sakerna att gå ihop. Och det funkar liksom inte i vår politiska värld. Så det var den ena grejen. Den andra grejen var att vi som är engagerade i de här frågorna och är kristna människor och jobbar i kyrkorna, vi är besvikna på våra sammanhang att man inte tydligare så att säga följer Jesu icke-våldsbudskap och drar sådana enkla slutsatser som att den tid är förbi då man kan tala om rättfärdiga krig och att befordra fred med vapen och så. Utan vi måste lära oss att leva i en icke-våldskultur. Och det borde kyrkorna och religionstraditionerna vara de liksom första att tala på detta. Så vi hade dels då det här fokuset in mot våra egna sammanhang, men också ut mot samhället och att koppla ihop den politiska situationen som var då. Men vi är nog tämligen desillusionerade efter det här, de 2 åren vi höll på med detta. Men vi ska inte ge upp. KG, vad tror du man måste göra mer nu efter Katarina-uppropet för att få igång opinionen? Jag tänker på, vi började här så introducerar det här samtalet som en svensk idiosynkrasi. Men idiosynkrasier de förändras också. Vi har sett på Irland. I Irland så var abortfrågan en typisk irländsk idiosynkrasi. Man höll abortfrågan, man sköt undan den helt enkelt, man vill inte diskutera det. Och nu har Irland i år haft folkomröstning om man ska tillåta abort eller inte. Så att där har det gått fram. KG tror att man kan få fram vapenfrågan, att kunna få fram den och diskutera den svenska idiosynkrasin. Alltså, enda hoppet är ju ändå att vi får till stånd en folklig diskussion i civilsamhället om det här och att politikerna tvingas lyssna till en folkopinion. Vi vet att den finns, men den är
den är dåligt informerad. Vi körde en kampanj i Sveriges kristna råd för några år sedan med, jag tror över 1000 samlingar om svensk vapenexport. Och de flesta reaktionerna, oj, det visste vi inte. Utan man går på det här, alltså Bofors och Örnsköldsvik-dilemmat. Alltså vad händer i vårt samhälle om vi inte får producera vapen? Och man tror att det där är så otroligt avgörande. När man ändå vet att det spelar en väldigt marginell roll i praktiken med det här. Så där är väldigt dålig information om vad som gäller. Och det gäller att knäcka den gordiska nöten. Ja, just det. Och det gäller att ligga i. Vi har ju inget annat instrument än det demokratiska samtalet. Jag tror inte det finns någon sån här enkel lösning på det än att vara ihärdig och inte ge upp. Donald, vad hade du för reaktioner på din Botswana-artikel i år? Förvånansvärt få. Väldigt få. Och jag hade inte räknat med så mycket reaktioner, för just som du sa tidigare, det är väldigt känsligt, man vill inte diskutera. Så det är ju en poäng ibland. För länge sedan så tänkte vi så här på redaktionen, hur ska vi skriva för att bli stämda? För att dras inför domstol, hur ska vi göra? Nu har jag lyckats ett par gånger faktiskt. Sen är jag alltid klara med domstol. Men poängen med det är att få upp saken på bordet. Och då måste man få fram sanningen. Och man måste penetrera de fakta som finns. Och motsatsen är då att vara tyst. Se till att ingenting händer. Och det är vänner och bekanta naturligtvis och kollegor. Jag har fått mycket positiva. Men det blev inte den där debatten som man hade velat. Okay. Kände du någonting av att när du luskade här på Botswana, någonting om hot, att det fanns folk som sa att det där ska vi vara försiktiga med? I Botswana, ja, där var det livsfarligt. Jag mötte ju tidigare presidenten, Festus Mogae, en bra kille för att vara president. Han stöttade mig i det här, han hade ju avgått. Blivande presidenten som vi tror, Donald stöttade mig i det här. De är båda emot det. Mina journalistkollegor där nere som nu har dragits inför rätta. Det är intressant. Det är ju ena signalen. De börjar rota i JAS-affären i Botswana. De dras inför rätta. Tidningarna annonsbojkottas. Det är jättekänsligt. Och när jag då försökte gå in i den tredje parten, alltså den nu styrande presidenten, då hette det till hoten kom. Och de som hjälpte mig, mina kollegor, jag såg redan de kom in innanför dörren hur skakade och rädda de var. Och de sa, nu får vi lägga av. Men det gjorde vi inte. Vi fortsatte, men superkänsligt. Det är sådana enorma summor pengar. Så att, det är så 17 miljarder kronor var det handlar om i Botswana. Ja. I Brasilien handlar det nu om 40 miljarder kronor. Wayne, how much money was involved in the South African deal? Well, it's been very difficult to get a final estimate because one of the aspects that was built into the JAS-Gripen deal with South Africa was that it was pegged to the prevailing exchange rate. So whenever the South African rand depreciates, the deal basically becomes more expensive. Yeah, but more or less. Well, the program that's itself in Sweden, from the Swedish side, was about 100 billion crowns. In the South African deal, I think the last estimates I saw was something, it was about a third of the whole arms package. But it was, if you look at all if you take all of it into consideration, we're probably looking at about 3.5 billion US dollars. So that's a lot. But that's if you take the 300 companies involved and all of that. If you had to do a big estimation. And we have seen in Swedish and British press kickbacks, estimates by British police in South Africa. In South African revenue, around 1 billion crowns, kronor, more or less, or even more. Are you talking about the kickbacks now? No, the kickbacks. Okay. First we talked about the whole money turnover, that kickbacks, the corruption is a significant part of the whole deal, apparently. Yes, so in the South African case, I think it's been the same. You mentioned it's been the same in the Brazil case, and so on. But let me explain to you why I don't look at corruption in my own research. In the South African case,
there's four issues I would like to highlight. One controversial, three kind of mainstream. One is that there's a